Du tänker så. Hej och välkommen. Nu fortsätter vi här. Ja, men vad fan. För mina tittare så var det där helt naturligt. För dina verkar det väl jättekonstigt. För att öppna The Reels avsnitt här så måste jag bara säga att han gav mig en ypperligt bra beskrivning vart jag skulle. Och jag är på väg mot en kust nu i alla fall. Och det känns som att det borde vara rätt. Mm. På något sätt. Ja, ta över nu. För att jag var helt fel. Du, här är de här som jag känner igen nu. Vad heter det? De här Sugar Ridsen grejen som vi såg förut när vi åkte båt. Jaha, är du i viken alltså? Ja, jag antar det. Så att jag kommer nu. Ja, nu fattar du vart jag kommer komma ifrån. Så du kan välkomna mig. Ja, jag är på väg. Ganska. Jag är totalt på väg alltså. Och min varg står kvar. Han bara, sökta, drill. Ja, alltså jag ser det, jag ser det. Här, kom till mig. Kasta mig ben. Jag vill kela med vargen. Ja, du har inte. Kasta mig två ben. Två ben, du får ju. Tack, tack. Åh, regna mig. titta, han är lite småsugen på mig. Och nu vart det hjärtan. Han är kär i dig. Jag undrar om jag kan sno honom från dig. Nej. Jag ska prova att attackera ett djur nu. Se om han följer mig. Nej, ja. Du måste högerklicka på honom. Jaha, han gnidde när jag gick. Ja, precis. Ska jag högerklicka med mig? Bara, du har ben. Jag kan sno honom. Så, kom då. Precis. Alltså, högerklicka en gång, då är det så här putt. Och högerklicka på honom en gång till, då är han så följer efter mig. Ah, coolt. Så man, då ska vi förklara för alla tittare om det var någon som missade. Man kastar tre ben med högerklick på. Du, han följer inte efter dig. Joho, han är här. Jo. I min. Oj, fast han springer. Spana. Alltså han försvann. Du sprang för långt. Jag såg det i en video också. De bara. Han bluppar han bort. Liksom. Men det är inte ett får. Jo, men som sagt, man högerklickar iväg tre stycken ben. Och sen då sitter den där och tycker om den. Det kommer upp hjärtan när den har fått det tredje benet. Och sen trycker man på högerklick, då börjar den följa efter. Med tom hand för mitt. Nu ska vi se om vi tar den här kon här uppe. Kossan. Har du byggt en gruva, en grotta här? Nej, det har nog bara gått sönder. Ja, men kolla här på det här. Vänta, jag ska bara ta den här kossan här. Ska vi se, om jag slår kossan en gång. Hjälper vargen då? Var är vargen? Var är vargen? Han var lullullu. Ja, han är på väg bort då. Så. Nu, kom då. Han har lite svårt att gå i berg tror jag. De får nog programmera den här lite bättre. Nej, men alltså nej. Jag tror att han har blivit vild igen. Tror du? Nej, nu. Nej. Slå det var ju du som hade hjärnan. Ja. Slå med näven istället. Ja, just det. Smart. Jag kan slå med skin. Ja. Nu ska vi se. Finns det något någonstans. Litet djur? Jag bygger upp en pelare så kan jag säga. Om du är på väg åt rätt riktning mot ett djur. Ja, men jag vill inte gå så långt bort för nu börjar det ju spåna. Vi måste bygga ett bättre hem. Ja. Nu har jag har ju samlat på mig massa trä. Där lämnar den där pelaren för att det var. Undrar om man kan ge en ben igen. Åh, då satt han sig. Nej, det var för jag högerklicka. Jag förstår. Ja, men kom nu Woven så går vi hem. Nu är det där en gris. Nej, slår du ihjäl grisen? Ja, men det var ju. Jaha, du tänkte, ja, fan jag tänkte, ja. När du sa, där är en gris. Jag bara, ja, jag vet. Nu får vi mat. Du bara, nu ska jag vara duktig och döda han lite fort här. Så. Ja. Jo, jag satt ju. Tror du våran hund vill komma in då? Ja. Det är klart han går in. Kom. Alltså, kom. Första gången såg jag hundjäveln. Eller en hund. Eller en hund, ja. Ingen jävel. En varg. Kom då. Hör du? Alltså, är det officiella språket nu? Liksom så här, det är en varg när den är vild och sen hund när den är tom. Ja, jag tror det. Nej, fast jag vet inte. Kom då. Kom. Han är lite blyg för dig, kanske. Ja, men fan, nu klimar jag. Ja, men vi går in här så får han hålla på. Ska vi göra något tak eller ska vi göra men något tak då, inte? Men vänta då. Nu är han inne. Titta. Hej, hej. Ja.
ja, stänger vi alltså, dörren efter oss. Det är så här, spanar om. Ja, precis. Det är bra. Där har vi... Hej, hunden. Mm. Ja, vi kanske skulle ha ett tak på det här och ett fint golv. Ja, jag tror vi behöver göra berg runt om också lite grann. Så att det inte, för det sprängs väl mer om det är jord. Eller? Är inte berg hårdare än jord? På, alltså berg i Minecraft. Är ju hårdare än jord. Mm. Helt klart. Ska vi ta upp någon filosofiskt ämne? Tror du våra spelare vill höra det? Du och jag brukar ja, kunna... alltså framförallt. Vi kan ju bena igenom det här om berg faktiskt är hårdare än jord. Alltså. Ja. I verkligheten, hur ser det ut då tror du? Ja, jag har inte de hårda fakta. Men jag tror att hård jord är ändå porösare än en hård berg. Mm-hmm. Du arbetar efter den principen. Ja, inte så himla vad heter det? Okonventionellt, eller vad heter det? Vad säger man? Nej. Alltså någonting som vi borde ha, tänkte jag säga, det är en, jag bygger en grotta rakt ner här. Mm. Fast det är kanske inte bästa plats. Jo, det är bästa plats. För vi gräver längre del så kommer vi. Och vad gör du för typ av grotta nu? Ja, vi gör en så här snegrotta rakt ner så. Ja, okej. En sån. Så, ja, det är en snegrotta. Snegrotta, ja. Så alla eller ni... som jag sa i en video. Alltså, jag hade en diskussion med... Och jag har inga facklor. Du hade en monolog. Ska jag kasta ner eller? Nej, men jag tillverkar nu. För jag hade kol. Just det, jag har ju duschat in med kol. Men vad ska jag göra då? Mina stackars tittare. Vad ska de titta på? Ja, de får ju... Ja, jo, vet ni vad vi ska göra? Vi ska ut och döda... Nej, det var två. Jo, vi ska ut och döda spindel. Så att vi kan göra en pilbåge. Det tror jag pratade om i min senaste video. Där som skulle vara min nybörjarguide. Nu har ju den kommit lite på kant. För att jag drog igång tillsammans med Valpskott. Och spelade på samma bana. Med hjälp av det här sidet som ni kanske har sett. Man kan ju skriva in ett... Nej, nu ska jag inte dra den lugn igen. Jo, men alltså det är ju... Tack vare sidet. Mm. Det är som inte är... Ja, ni som inte hänger... Det är en lavagrotta här. Ja, det brukar inte vara av godo. Jo, man kan alltså skriva in ett sid. Och skriver man in sidet, då kommer man till samma bana som någon som har skrivit det här sidet förut. Har du gjort en kista mitt ute på i sanden, eller? Nej, tror inte. Nu sprängdes du, eller? Nej, men kistan. Som jag var lite intresserad av. Ja, men jag har ett lavarum. Ja, skitsamma. Jag bygger mig hitåt. Jag fortsätter prata, för jag tror att du har intressantare saker att prata om än min grottgrävning här. Alltså. Jo, ja, men det jag skulle säga var ju att vi har bytt nu, eller jag har bytt lite spelupplägg, så att nu är tanken att spela tillsammans med Valpskott och att vi gör videos inte tillsammans, utan vi gör dem enskilt, men vi spelar samtidigt, så vi håller en, kan hålla en liksom liten dialog med varandra snarare än att man bara kör monolog och bara pratar själv. Och, och dia, det är grekiska för stereo, eller? Ja, du är bra på att översätta till svenska. Det ska du veta, nej, men, det är faktiskt den egenskapen jag beundrar dig mest för. Ja, men det hörde jag faktiskt här om dagen. Någonting som jag varit såhär, bara, nej, så kan det inte vara. Och jag har faktiskt inte kollat upp det för att kolla hur det ligger till. Mm. Men det var någon som sa att stereo, det betyder typ tredimensionellt. Och jag bara, vad fan, alltså stereo betyder väl två kanalet eller någonting sådär liksom. Eller alltså att det är tvåmässigt. Mm. Så, men... Men det är väl, då hade det varit enklare att sagt duo, om två var viktigt, va?
Ja, jo, precis. Ja, alltså, just det här belägget, det förstår jag. Liksom, så här, mono, man bara okej, okay, en. Mm. Och, för jag vet inte, jag tänker så här, det är kanske en annan så här, genetiv böjning istället för att säga eller man, att det är ett annat språk. Finns det inte synonymer i grekiskan också? Ja, precis. Så ja, men det, så då, ja, det. Mm. Det är så jag tänkte. Liksom. Mm. Stereo, det är två, och mono är ett, liksom så här. Duo är också två. Det behöver inte ens komma från men är det grekiska duo? Jag vet inte ens om stereo och mono är grekiska. Jag tänkte att jag fick lite avskjutsam. De grekiska att, var sådär i bräschen för den här stereomixningen av audiospår. Nej, men jag tänkte så här att faktiskt att duo. Oj. Du, det kan vara så här italienska istället. Ja, det kan det vara. Där stereo är grekiska eller latin. Latin, ja, precis. Stereoiae. Och det är så här en kul grej. Alltså, för där sa vi så här stereo är latin samtidigt. Mm, då blir det sant, va? Eller? Ja, precis. Alltså, för mig var det samtidigt, men det kan ju vara lite delay, så ja, du kan ha sagt det före mig i din. Vi misstänker att vi har en viss delay mellan oss, så att pratar vi inte nog i mun på varandras hus ändå, så kan det vara även på grund av det. Vad var det jag skulle ner i grottan och göra? Det har jag ingen aning om. Du skulle göra en snegrotta. Det tror jag var. Ja, för kobber i alla fall, så att jo, det var nog framförallt kobber, men kanske men ja, vi kan ju göra en där hade vi en spindel. Vi går att göra en diamantexpedition och en lupis, vad heter det? Lapis. Så, nu får jag spåna. Men jag tror jag hittade mitt uppdrag var ju att få snöre. Och jag tror jag fick det. Ja. Nej! Jag är på den gamla respawnen. Fick jag aldrig sängarna funka? Nej, alltså. Eller ja. Nej, gick jag sova alltså, i de här fallen. Men jag överlevde ju omöjligt. Eller alltså. Nej, alltså. Precis. Det är det. Säng ska från beta 1.4 återställa. Eller alltså. Helt enkelt bestämma vart man återupplivas när man dör. Ja, precis. Ja, grejen är det att du och jag har hört det här från två olika håll. För att Jag har ju läst det på Twitter från programmerarna. Jag vet inte vart du har hört det. Nej, jag hörde det från en Minecraft-video jag kollade på. Samma som gick igenom. De gick igenom med stegar också. Att man kan hålla ner skift, man klättrar på stegar, kan man trycka skift. Då stannar man mitt i stegen. Mm. Jo, det stod på update-sidan, tror jag. Från Mojang. De har ju en sån någon sorts update-blogg. Ja, precis. Så där har jag sett någon göra och att det fungerar. Mm. Nu ska vi kolla. Får jävlar. Där har vi den och lägger in en Det var segt att simma emot ström. Jag hittade lite lera. Jag är ju lite förtjust i lera. Clay surfing. Ja, jag vet inte vart du har fått det ifrån. Är det någon Minecraft-video som du har tittat på eller? Mm. Clay surfing liksom. Vad har ja, det? Precis. Det är ett vida känt begrepp. Är det det? Nej, det är inte. Men det skulle kunna bli. Nej, men det... Ja, det är det din ambition är, ja. Ja, precis. Nej. Det var jag som var först. Måste ju försvenska dig i så fall. Ja. Lersurfning. Jag vet inte, surf. Nej. Surf, det är ju ett låneord rakt av. Vi har ju inte hittat på något. Vad jag nej, vet. Vad skulle kunna vara ett bra ord? Och med vi så menar jag hela Sverige då. Så ja, säga. Svenska språket liksom. Surfa, vad gör man? Man låter sig liksom... Glida på vågor. Ja, glida, surf. Surf. Men man surfar på internet. Undrar vad det var för pucko. Det brukar roa mig att fundera på. Alltså jag använder ju ordet också. Framförallt kalla folk för pucko. Det brukar roa mig. Ja, det brukar roa mig. Men alltså, varför surfar man på webben?
Alltså, låt oss ta det på svenska då. Varför låter man sig glida på nätet? Ja. Men glida, surf och glida eller? Nej, det är mer synonym. Jag använder det bara mer för att det är ungefär det man gör. Man glider på vågorna, man låter sig föras fram på vågorna när man vågsurfar. Men surf i sig vet jag inte riktigt vad det är. Nej, inte om det. Alltså, nej, men surf, det jag tror det är om bara hitta på ett helt nytt ord och nej, det finns nog någon grund till. Alltså, du menar vågsurf och så här, eller? Surfbräda och dem. Ja, precis. Men alltså, jag tänker så här liksom att... Alltså, ibland... Alltså, jag tänker utifrån den kulturen som ändå finns runt surfning och sånt. Och liksom, de bara, vi vill hitta på något så här. Vad ska det här kallas? Liksom, så här. Sen bara, surf. Surf? Ja. Har aldrig hört någonting så här... Må hända att de kanske har hämtat från smurf. De bara, om vi tar bort M-et från smurf, då har vi surf. Liksom, så här. Ja... Eller någonting sånt. Mm. Det är liksom det längsta jag vågar gå i spekulationer. Men jag tror att de bara hittar på det rakt av. Liksom. Ja, kanske det... möjligtvis att surf kom innan smurf. Ja. När tjocka Sture ramlar av sin bräda, då låter det så här surf. Så ja, det kallar vi det. Ja. Nej, men alltså... För det är någonting sen när jag var borta i USA. Liksom. Vissa ord låter som är... helt främmande för det engelska språket på ett sätt. Surf. Men samtidigt, ja, surf är ett utav dem, men inte bland det mest extremaste. Nej, men yta, vad heter det då? Surface. Mm. Ja. Och vad glider du på? När du surfar? En planka? Nej, på ytan. Ja, på surface. Surfing. Surfing, surface. Ja. Alltså det, jag tror mer att det, alla ord har lite historia. Någon, alltså, det är klart att något uppfanns. Ja, precis. Alltså, helt klart, det är rätt. I det här fallet. Ja. Nu ska du få en ny tanke nu. Nej. Tart. Tart. Ja. Ja, men någon det slags ju... grillbit eller så, typ en smörgåsliknande. I franska pratar man om tartlette. Det är ju en liten kaka, liten tårta på något vis, tror jag. Ja, men då är vi inne på låneord. Ja, men då är engelskan tar den därifrån. Ja, precis. Mm. Alltså låneord, alltså inget fel i låneord, men nej, det är så här, då är inte eller i och för sig, där. Jo, hela språk byggs ju på låneord. Ja, jo. Jag kom just på att jag besegrar, eller du besegrar mig. Jag var bara seg och inse att... För jag var så bara, de har hittat på helt nytt och helt eget ord. Men det var ju där de inte hade gjort. De hade lånat det. Ja, precis. Från ett språk som inte jag är vidare bekant med. Nej, inte jag heller, men herregud. Men du, apropå språk, vad jag lärde mig häromdagen, ska jag berätta. Mm. Eller häromveckan. Jag hade en ryss, vi hade en ryss på gång. Jag förstod inte så här, du hade uppdaterat mig så här, jag fick en ryss med mig. Åh, nu. Jag trodde du bara skojade först, men så fortsätter du envisas med det. Ja, det var inte april då inte. Nej, men du kan väl flumma ut ändå, herregud. Ja, precis. Bara lite usvänlig. Ja, ryss. Ja, men det skulle kunna vara liksom, jag fick med mig en tjej. Eller men alltså så här. Ja, jag fattar inte riktigt vad du menar. Men då var det en riktig rysk kar du fick med dig. Ja, alltså. Det var en rysk kar. Shit. Eller kar, alltså han var ju ganska späd. Säkert. Han var väl yngre än vad jag var, så. Okej, okay, ja, då är det ingen kar. Verkar någonting. Finns det något kol att tillgå? Sådär, du verkar vara ganska dåligt med kol. Jag tar mina björk då. Björk. I do it. Nu gör vi alltså clay. Så ska det bli bricks här. För alla tittare som ser min skärm. Ja, och för de som ser min skärm så håller jag på att göra halfstone. Halfstep. Halfstep. Halvsteg. Av cleanstone. Ja. Mm. Att slösa. Oj, nu. Men vad ska du göra? Tak, eller? Ja. Mm. Jag tänkte att jag skulle göra... Jag bygger så här. Men du liksom grävde rätt ner bara i lava, ja. Det var inte alls långt ner.
Men du lyckades hitta. Nej, men alltså grejen alltså, sen typ 1.3 så tycker jag lava, det förekommer ju överallt liksom. Ja, ganska riktigt. Det är hur jävla ljus som helst. Och typ jag kommenterade där i min Let's Play liksom. Eller ja, min Här ska spelas. Som jag ja, heter den så nu? Ja, på svenska heter det Här ska spelas. Ja, låt då oss. Då kommenterade jag där och sa där liksom att typ ja, lava liksom så här. Hur ofta är det man hittar lava? Om man glider runt i skogen på Brattberget i Arboga. Ja, oh men shit, surface lava. Ytlava liksom. Du har kollat på den videon eller? Nej, men jag förstår vad du menar. Ja, precis. För det var typ samma jävla scenario jag tänkte mig. Liksom. Arboga. På Brattberget, södra skogen. Ja, precis. Man kliver omkring. Hur ofta hittar man lava i skogen? Liksom? Ja. Nej, det gör man aldrig. Kan det vara för att vi har bott på Brattberget som du också känner? Ja, nej. Alltså, det är ju det är uteslutet. Men ja, det kan inte ha med det att göra, nej. Utan Arboga, nej. Brattberget, det är ungefär det där man tänker sig när man vill konkretisera ett exempel. Det är alltid där liksom, som man tänker sig. Precis. Ja. Du, nu kommer på en bisats som jag var inne på förut. Jaha. Men en bisats. Jag tror att det är ett resonemang du tänker på. Nej, det var en bisats. Alltså en av alla bisatser. Som man börjar prata om någon sak. Och jag tror att början på den bisatsen var så här. Liksom att, och frisk man har sagt någonting som jag skulle liksom börja prata om. Och sen glömde jag bort. Eller så alltså, kom in på något annat okay. Eller så. Vart? Och jag kan säga så här, bisatsen har ökat dramatiskt nu, tror jag. Värdet typ, av bisatsen. Men inte värdet, men antalet. Jaha. Då när jag kör videos med dig. Ja. Mm. Så att vet du att det tror inte jag. Jag tror att du släpper ganska många lösa trådar under dina monologer. Ja, det gör jag. Ja. Ja. Och det är väl det du kallar för bisats. Men det är löven, alltså bisats arkitekturen blir mer avancerad om jag säger så. Ja, för det avbryts hela tiden av en annan jävel. Ja, ja. Alltså, om jag ska vara strikt här och fortsätta på Friskman-bisatsen här. Gör det, jag tror han uppskattar det. Ja, jag tror det. Alltså, när han ändå kollar på det här. För han kollar på mina videos. Ja, han prenumererar säkert på dina, men det är ingen frisk man som prenumererar på mina. Han har ett som han inte... Jag tror inte han kommer ihåg i lösenordet till. Nej, han har ett anonymt konto som man prenumererar på mina. Han vill inte erkänna. Ja, precis. Typ. Så något åt det hållet. Ja, i alla fall. Ja. Åter till bisatsen. Om jag ska vara strikt och försöka vara fokuserad här. Klappa som folk. Jag ändå försöker kritisera mig själv för ganska ofta. Mm. Så är det ju så här att ändå har fan glömt bort. jo, Friskman, han har sagt att alltså, någonting du borde göra är att prata mer om liksom så här. Inte bara om spel utan så här typ Arboga och Brattberg. Ja, Arboga. Nej men fritidsintressen och sånt. Ja, ja. Så ja, jag tycker om fina promenader på Brattberg. Ja, precis. Jag menar liksom ditt liv i övrigt liksom så här. Man bara, okay, ja. Jag vet inte om det har varit så här lite hint hint prata om mig för att jag för jag är en intressant liksom så här, men, ja, och jag har ju nämnt honom mer än vad jag har nämnt typ mitt liv i övrigt liksom. Ja. Men ja, för du lever ju ditt liv lite grann igenom Friskman. Ja, jo, precis. Eller så lever jag mitt liv genom Minecraft och här. Ja, ja. Men jag tror du faktiskt identifierar dig lite med honom som... Jag ser upp till Friskman. Nej, det gör du inte. Nej. nej, vad fan gör jag då? Vad fan frisk man, vad fan. Ska vi be ner om uttryck att jag lever mitt liv genom Friskman? Han jobbar på Arbetsförmedlingen eller? Nej, det gör han inte heller. Nej, inte. Arbetsmarknadsenheten jobbar han på. Ja, precis. De har ju samarbete så att det är samma sak. Ja, då är det samma sak. Ja, just det. Ja. Det är en kul sysselsättning för honom kanske, men för jag som
Ja, men vad var det? Var jag? Mm. Du jobbar ju på något finare ställe då i så fall. Ja. HiQ, det hör man ju på namnet att det måste vara lite finare. Mm. Ja, just det. Du vet vad? Typ när jag var på första typ intervjun där på stället på HiQ. Mm. Så liksom, och jag vet inte om det var så här ursäktande eller någonting så här, för att de ofta får den frågan eller att de oroar sig eller någonting. Mm. Fast jag tror att det är mer så här, typ de bara HiQ, ja men vi är smarta så här liksom, så vi döper till HiQ. Så liksom, för att det är high IQ liksom. Mm. Så. Men där de sa då på, utan att ens ha fråga ens, vad står det för någonting, de bara, och HiQ det står ju alltså, det står ju för high quality. Man bara, aha, okej. Okay. Det bara, fan vad trist. Ja precis, okej, okay, då måste vi leverera. Vi kan inte bara sitta och vara så här, smarta, känna oss överlägsna på det här företaget. Ja, nu är vi så jävla smarta, briljanta. Precis, måste fan leverera också. Ja, precis. Liksom så här. Men du, ja. Får jag komma med ett förslag? Ja, jag gör det. Resonera klart om Friskman nu. Ja, jag tror han var färdig. Jag avrundar det där. Ja, men det var intressant tycker jag. Jag tror han tycker det är roligt faktiskt. Ja, men det är hans problem. Och alla ni som inte vet vem Friskman är, ni kan... Så ser vi in en bild på honom. Ja, precis. Här kommer den. Ja, och då tar jag, alltså, jag kommer säkert göra det. Så att ja. Nu ser jag en bild på Friskman. Någon gammal från typ 8:an i Edgårdsskolan eller något. Ja, så får han hålla på och klara. Jag bara, alltså igen ut pul och grejer så får man inte lägga ut bilden. Nej, precis. Pul. Så typ sån och börjar dra upp en sån här diskussion om pul. Så, ja. Sis. Hur som helst. Ja. Det här är någonting jag kommer skicka till Friskman i alla fall. Den här videon, just det här avsnittet ska du kolla på för att du nämns så extremt. Ja, jag undrar om han sitter och är lite röd i ansiktet nu eller om han bara så här, har lite pirr i kroppen av njutning. Som sagt, ja, som vi pratade om, diskuterade förut jag och The Real. Bryta av från ditt äkta namn som är Rickard Lund. Med David i mitten där. Nej, faktiskt inte. Nej. Vad tror jag kallas för, eller skriver D.R. Lundberg för? För att det är David i mitt. Ja, precis. David Rickard Lundberg, ja, eller ja. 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 Skitsamma. Ja, nu tappar jag tråden. Ja, vart en bisats. Ja. Vart en bisats för mycket just nu för min alkoholintagslevel. Ja, nivå. Fan också. 2-0 till dig. Eller översättning, alltså det är... Ja, svenska är ju inte ditt modersmål, men det vet inte folk kanske, men jag tror att de har förstått. Nej. Det. Ja, alltså precis, det är ju liksom... byråkratiskt. Som ni har sett i mina videos, så jag har ju den här australienska looken. Ja, just det. Fast du kommer från Sebrokratien. Ja, precis. Ja, men det är ju liksom så här, som när jag var bort i USA, de bara... De försökte presentera mig för mattläggare i en väldigt märklig situation som jag hamnade i. Där. Alltså det är inte ofta man blir presenterad för mattläggare. Det är första gången det hände någonsin i mitt liv och det var borta i USA. Jag arbetade tillsammans med en mattläggare en gång, men ja, ja. Nej, det är sällan man blir presenterad. Så, och då sa de så här liksom, and here's Johan, he's from Sweden. Han bara kollar på mig, såg ju som Clint Eastwood och bara kollar på mig. Han bara granskar mig och bara, he doesn't look Swedish. Man bara, nej, vad fan. How does a Swede look then? Ja, precis. Alltså, jag bara, vart jag avstumpad? Jag bara, eller jag har inte sagt någonting. Ja, typ bara, nej, det kanske jag bara, är sant. Jag var bara tyst såhär, okej. Så efter han drar ju jag och Bradley liksom, vi bara, what the fuck liksom. Alltså doesn't look weird. Vad fan, hur, ja, så, nu måste jag bara avreagera mig. Jag har inget. Vänta ett tag. Nu ska till mig. Jag har varit utan svärd ett tag. Ja, ska du ut eller? Ja. Ut och kriga sig. Jag ska avreagera mig. Jag ser att vi hade en stycken. Jag har ju faktiskt, jag fick ett tag på tråd. Jag tappade ju tråden när jag var ute efter tråden. Ja.
Så att nu är vi tillbaka, alla mina kära tittare, alla mina två prenumeranter, Valpskotts två konton och min mamma. Ska jag göra en pilbåge här? Ska se om jag gör något rätt håll. Ja, just det. Gjorde jag. Så, nu har jag gjort en pilbåge. Så tack för det här avsnittet. Vi ses i nästa. Hej då.